Kvällens telegram. Det föreslagna europeiska frihandelsområdet förefaller ha goda utsikter till framgång, även om många problem alltjämt är olösta, sa svenska LO:s ordförande Arne Geijer i ett inlägg ikväll på brittiska LO:s årskongress i Bournemouth. På kongressen antogs ett resolutionsförslag som kräver effektiva säkerhetsföreskrifter på varje arbetsplats där strålningsrisk föreligger. Bland övriga godkända resolutionsförslag var ett med krav på höjda ålders- och änkepensioner och med krav på att avgifterna för läkarrecept helt ska slopas. I det sistnämnda protesteras också mot de höjda sjukförsäkringsavgifterna. Ännu sent ikväll har räddningsmanskapet inte kunnat tränga in bland ruinerna av förrådsbyggnaden på katastrofplatsen Trondenes fort i Nordnorge. Släckningsarbetet pågår fortfarande. Och här är den första bilden från olycksområdet. Den kom till Stockholm idag. Hoppet att hitta de fem saknade ammunitionsarbetarna i livet anses vara ute.